넓고 먼 겨울의 나라, 시대를 이끄는 디자인의 천국. 뛰어난 복지제도의 롤모델로 손꼽히는 이곳은 북유럽입니다. 특유의 공동체 의식으로 춥고 긴 겨울을 따뜻하게 이겨내고 있는 북유럽 사람들. 이들의 생활 깊숙이 자리 잡은 또 환경을 생각하는 착한 에너지의 현장으로 떠나볼까요? 아름다운 동화의 나라, 인어공주와 성냥팔이 소녀가 살아 숨쉬는 안데르센의 고향. 이곳은 덴마크입니다. 덴마크는 북유럽 국가 가운데 가장 남쪽에 위치한 나라로 국민의 87%가 도시에 사는 도시형 국가인데요. 덴마크의 수도 코펜하겐은 많은 인구가 밀집해 있는 복잡한 곳이지만 유럽 최고의 친환경 도시로 손꼽히고 있습니다. 그 비결 중 하나가 바로 이건데요. 코펜하겐 시민들의 아침 출근 시간, 자동차보다 많은 자전거족의 행렬이 끝없이 이어집니다. Hvor skal du hen nu? Jeg skal til min arbejde. Jeg arbejder derovre, ja. Cykler du hver dag? Ja. Altså jeg har jo cyklet hele mit liv, siden jeg var 4 år, ikke? Ja. Så det har altid været en naturlig del for mig. Så der er ikke noget med, at jeg skal stå og vente på en bus eller... 자전거족이 많다 보니 체계적인 자전거 교통신호는 기본이고요. 편리한 자전거도로 안내 표지판과 오직 자전거만 이용할 수 있는 전용 도로가 이어져 있습니다. Min mindste er 2, og hun sidder her. Men resten cykler. Resten alle Ja, ja, cykler altid alle steder. Hvad synes du om det cykling? Men jeg synes, det er dejligt, og det er nemt. Altså, jeg tænker, for os er det den nemmeste transportform. Det er den nemmeste måde at komme rundt. Der er ingen køer, og det er nemt at parkere. København er perfekt for at cykle. Så vi cykler altid. 코펜하겐의 한 대형 쇼핑몰. 이곳에서도 큼직한 자전거 표시가 먼저 눈에 띄는데요. 다름 아닌 자전거 주차장입니다. 우리나라 자동차 주차장처럼 코펜하겐에서는 건물마다 자전거 주차장이 필수. 그뿐인가요? 지난해에는 세계 최초로 자전거 전용 고가도로도 생겼습니다. 코펜하겐 남쪽 항구에 만들어진 이 고가도로는 총 길이만 220m. 이 도로를 이용하면 긴 해안도로를 돌지 않고 곧바로 항구를 가로지를 수 있는데요. 자동차도 보행자도 건널 수 없고 오직 자전거를 탄 사람만 이 빠른 길을 이용할 수 있습니다. 자전거의 천국답게 코펜하겐은 1995년 공공자전거 대여 서비스를 처음으로 도입했는데요. 자전거 전용 태블릿 PC가 장착돼서 누구나 쉽게 이용할 수 있습니다. And then you have to have an account that you use. 코펜하겐 시민들은 이미 대부분 자전거를 가지고 있기 때문에 공공자전거는 여행객들이 많이 이용하는데요. 추운 겨울 영하의 날씨는 물론이고 눈이 오든 비가 오든 아이가 있어도 짐이 많아도 자전거는 이곳 시민들의 일상이 된 듯합니다. 자전거가 생활인 이곳에서는 도심 곳곳에 자전거 판매와 수리를 하는 자전거 가게가 많이 있습니다. 40년이 됐다는 이 가게. 요즘은 어떤 자전거가 많이 팔리나요? Rala bikes is always popular bikes because it's a classic bike. Classic ones. Yeah, the brand have been there for many years. So the first bike looked like this back in the days. They just make a new copy of the new model, but it's the same mark. So they are always a classic bike. A lot of people like them. And everything is very easy and convenient for bicycle riders. Yeah, in Copenhagen, the roads are made for. They're trying to redo the roads. So at morning times, there's more green light into the city, and at night times it's the other way around. It's green light out of the city, so people can get faster in and out of the city. 자전거 이야기를 더 들어보기 위해서 코펜하겐 시장을 만나봤습니다. Good morning. Morning. Nice to meet you. I'm Lee from Korea.
Den første cykelsti blev anlagt i København i 1912, så det er over 100 år siden. 1930년대 이 영상에도 자전거가 바글바글한데요. 하지만 계속 이랬던 건 아닙니다. Så man på København i 60'erne og 70'erne, var vi en bilby. 전 세계적으로 자동차 보급이 활발해지던 시기, 코펜하겐에도 자동차가 폭발적으로 늘어납니다. 그러던 게 1970년대 석유 파동을 겪으면서 Der begyndte københavnerne at sige, nu er det nok. Københavnerne demonstrerede, vi havde over 150.000 stående ude foran rådhuset her, og demonstrerede for at få deres gader tilbage. De ville være i stand til at sende deres børn afsted sikkert på cykel om morgenen. De ville være i stand til at bruge pladserne, i stedet for at det var parkeringspladser, så ville de bruge dem til byliv. Så det var københavnerne, der krævede af forandringen, og det var københavnerne, som krævede af borgerrepræsentationen, at tingene blev forandret. 물론 도시가 크지 않고 평지이다 보니까 가능한 일이기도 했겠지만 자동차에 차값보다도 높은 세금을 매기고 또 자전거 중심으로 교통체계를 다듬은 결과 여러 교통수단 중에서 자전거가 압도적인 비율을 보이고 있습니다. Har du råd til at købe bil? Jamen, det er dyrt med bil. Ja, relativt. Men altså, det er jo en prioritering, vi kunne godt kunne gøre, men det er bare nemmere uden. Nemmere. Så vi har aldrig overvejet at have bil. 자동차보다 때로는 느리고 힘이 들기도 하지만 코펜하겐 사람들이 자전거를 고집하는 건 단지 경제적인 이유만은 아닙니다. 북유럽 사람들 특유의 에너지 또 환경에 대한 공동체 의식이 있었기 때문인데요. 덴마크와 국경을 맞대고 있는 또 하나의 북유럽 국가인 스웨덴. 전설적인 혼성그룹 아바와 세계적인 권위를 자랑하는 노벨상의 나라이기도 하고요. 최근 젊은 층에게는 유명 가구 브랜드와 패션 브랜드로 더욱더 친숙해진 나라이기도 합니다. 위도가 높아서 우리보다 춥고 긴 겨울을 보내야 하는 이곳 스웨덴에서는 무엇보다 난방 에너지가 중요할 텐데요. 스웨덴에서도 스톡홀름 인근에 있는 한 작은 마을 나무숲 한가운데에 110가구가 옹기종기 모여 있습니다. 이 마을의 조합장 할아버지 댁을 찾아가 봤는데요. Hej, hej. Välkomna, välkomna. Hej, hej. Hej, hej. Välkommen. 40년간 자동차 수리점을 운영했던 이 할아버지는 이제 은퇴 후 마을의 일을 도맡아하고 있습니다. 집도 참 예쁘게 꾸며놨죠. Men alltså, bor ni bara två här just nu? Ja, vi har alltid bott två här. Och så katten. Och så katten. Ja, 94 är det här byggt, de här husen. Det här området är byggt 94. Innan dess var det bara skogen. Ja, det var bara skogen. Stockholm eller Sverige är alltså lång vinter kan man säga. Ja. Jämförelsevis så. Inte kallt, inomhus. Här inne menar du? 22,5 grader här. Ja, just det. Men det är för varmt. Ja. 한겨울에도 가벼운 반팔 차림이 가능할 정도로 훈훈한 집안. 그건 바로 방마다 있는 이 작은 구멍에서 따뜻한 바람이 나오기 때문인데요. 생각보다 개수가 많지는 않습니다. 모두 6개로 이 집 전체의 난방을 하고 있습니다. Ja, men det visar jag Kan du på. visa? Aha, Ja, ja. tack. Visa här. Ska du titta här då? 화장실의 천정을 떼어내자 라디에이터가 보이는데요. Air is coming here. Through this. We call it värmeväxlare. Ja. Vad det heter på koreanska vet jag inte. Värmeväxlare. Ja, värmeväxlare. Ja. Ja. 라디에이터를 돌고 있는 뜨거운 물이 차가운 바깥 공기를 따뜻하게 데워주고 있는 겁니다. Vem hittar den här i varmt vatten då? Den kommer ner från undercentralen, ifrån dit fjärrvärmen kommer. Vi ska gå ner dit sen och titta. Okej. 할아버지는 제대로 보여주겠다면서 직접 기계실로 취재진을 안내하는데요.
깔끔하게 정리된 이곳에서 110가구의 난방을 공급한다고 합니다. 기계실에 보일러가 왜 없냐는 물음에 대해서 할아버지의 표정이 이상해집니다. 그러고 왔더니만 아까 그 할아버지 댁도 이 마을 어느 집에서도 굴뚝에 연기가 나지 않고 있습니다. 그렇다면 이 뜨거운 물은 어떻게 만들어진 걸까요? Varmvattnet eller ångan kommer ju från fjärrvärmeverket och värmer upp det vattnet som finns i de här. 더 자세히 알아보기 위해서 취재진은 다시 길을 떠났습니다. 스톡홀름에서 북쪽으로 약 70km에 위치해 있는 스웨덴의 유서 깊은 도시 웁살라로 향했습니다. 스웨덴에서 가장 오래된 웁살라 대학으로 유명한 이곳은 인구 20만 명의 작은 도시인데요. 취재진이 방문한 이날 기온은 바로 영하 19도, 아주 제대로 찾아왔습니다. 그런데 이렇게 추운 이곳에서도 집집마다 굴뚝에서 연기가 나오지 않기는 마찬가지였습니다. 도시를 통틀어서 딱 한 곳, 저기 저 커다란 굴뚝에서만 연기가 나오고 있었는데요. Men ni har sett skorstenarna över Uppsala och varje hus hade sin egen oljepanna som man eldade. Och då kom röken ut genom skorstenen. Nu när alla har fjärrvärme, då har vi bara några stycken skorstenar här hos oss. 현재 웁살라에서는 90% 이상이 집단 에너지인 지역 난방을 사용하고 있었습니다. 이 도시의 난방과 전기를 책임지고 있는 현장을 방문해 봤는데요. Vi kan se rök från skorsten. Ja. Är det rent? Ja, det är så att det är i princip bara vattenånga som kommer ut därifrån faktiskt. Så vi har väldigt rena och bra rökgaser där. 스웨덴을 포함한 유럽 전역에서 162개의 발전소를 운영하고 있는 바텐파는 유럽 최대의 에너지 기업이기도 한데요. Så här inne har vi sån här kraftvärmeverksproduktion då, så gemensam produktion av kraft och värme med ångan. Så till skillnad från kondenskraftverk till exempel, där kyler man ju bort den här värmedelen i havet medan vi säljer värmen till kunderna här i våra fjärrvärmenät. Man nyttjar ett värmeunderlag och producerar då ånga där man då gör elektricitet och sen så tar man ångan när den har kylts ner och då blir det fjärrvärme som man kan skicka ut till sina kunder. 사실 열병합 발전소는 우리나라에도 많이 있습니다. 그런데 이곳의 다른 점은 바로 사용하는 연료인데요. 이곳에서는 다름 아닌 쓰레기를 사용합니다. 연간 20만 톤의 쓰레기를 태워서 전기와 열을 생산하고 있다고 하는데요. Dessutom så är det förbjudet att lägga sopor på deponi i Sverige. Så det innebär då att kommuner och andra aktörer som vill göra sig av med avfall, då måste de ha någonstans att vända sig till. 이런 집단 에너지 시설에서 쓰레기를 태워 필요한 에너지를 얻는 스웨덴 사람들. 그런데 이렇게 집단 에너지가 널리 퍼진 데에는 계기가 있었다고 합니다. Under liksom lång tid så eldade man mycket med olja i varje hus i Sverige. Men sen hade vi oljekrisen 1973 och man bestämde sig för att minska beroendet av olja i Sverige. Dels ville man minska oljeanvändningen och beroendet av olja. Och dels ville man också öka effektiviteten, vilket man gör när man kopplar ihop hushållen kollektivt i de här fjärrvärmenäten. 스웨덴뿐 아니라 핀란드, 덴마크 등 북유럽 국가들은 1970년대 이후 집단 에너지, 특히 열과 전기를 동시에 생산하는 열병합 발전 도입을 유도해 왔는데요. 이를 통해서 개별 난방보다 에너지 효율은 높이고 화석 연료의 사용은 줄일 수 있게 되었습니다. 우리나라는 지역이나 단지 규모에 따라 난방 방식 선택에 제한이 많은 반면 스웨덴에선 건축주가 자유롭게 선택할 수 있는데요.
Det här är också fjärrvärme. 의무적인 규정이 없음에도 대부분의 신축 건물에서 집단 에너지 난방 방식을 선택하고 있습니다. 아파트 전체의 난방을 책임지는 기계실. Så här kan man säga är hjärtat i huset. Ja, men det här är ju tidloppet. Det är här värmen kommer in. Så det är tydligen. 100도에 가까운 뜨거운 물이 열교환기를 거쳐 각 세대 난방수로 사용된 뒤에 40도 정도의 미지근한 물이 돼서 나가는데요. 신축 건물은 철저히 에너지 효율을 고려해서 지어집니다. 경제성을 위해서 대체 에너지도 함께 사용되는데요. Det är bergvärme. Man har borrat hål ner till berget och då använder värmen från berget också. För att om det blir som nu när huset är i drift, fast om ett år och det är 20 minus ute, då tar man lite hjälp av det så man inte belastar fjärrvärme för mycket för att spara pengar. En ekonomisk åtgärd. För fjärrvärmen kostar ju mera när det är kallare ute. Det går mera energi. 신축 건물은 설계 단계부터 에너지 사용을 줄일 수 있도록 철저히 계획됩니다. 이번에는 아파트 안으로 들어가 볼까요? Värmen? Ja. Och kaminen då? 창문 아래마다 난방을 담당할 라디에이터가 설치되어 있는데요. Så här, den fönstren har inte. 아직 공사 중이라 설치가 안 된 건가요? Därför att huset är så energieffektivt byggt. Det är specialisolering och det är specialväggar, betongväggar. Och sen har vi radiatorer som uppvärmning. Och nu är det väldigt få egentligen. Det är en på hela det här rummet. Och en där borta. Och det behövs inte mer för huset är så tätt. Så pengarna man lägger ner på att göra huset tätt är ju mycket dyrare än traditionellt om man säger. 환경을 해치지 않고 모두가 함께 효율적으로 사용할 수 있는 에너지에 대한 고민. 개개인이 누리는 당장의 이익보다 모두가 함께 누리는 환경과 미래를 먼저 생각한 북유럽 사람 특유의 연대의식이 있었기 때문에 가능했던 일인데요. När det gäller kommunala företag så har de oftast fler än bara målet att tjäna pengar så att säga. Utan man har andra mål också. Så att själva avkastningen är inte bara monetär utan man ger tillbaks i form kanske av ett lägre energipris till sina kommuninvånare. Det kan vara ett mål man har. Det kan vara miljömål man har inom kommunen också så att säga. Så att, och det är det som är drivkrafterna naturligtvis. 북유럽은 세계 어느 곳보다 친환경 의식이 확고합니다. Vi skal have de sidste rester af de fossile brændstoffer ud af vores energiforsyning. Så det handler om i det hele taget at lave en omstilling, hvor vi bruger de vedvarende energikilder i stedet for fossile brændstoffer og andet, som jo enten forurener eller er med til at ødelægge vores klimaregnskab. 우리 생활에 꼭 필요한 에너지. 이제 우리도 모두가 함께하며 환경도 지키는 착한 에너지에 대해 고민해봐야 되지 않을까요?